Ja, tack, tack Simon. Och, jag var väldigt glad att jag fick inbjudan till, till hans tillfälle för någon månad sedan. Och, jag är väldigt glad att jag var här under hela den dagen. Jag tycker att hela dagens program har varit fullkomligt underbart. Och det här senaste föredraget så liksom blev en naturlig inledning till vad jag tänkte berätta. Mitt namn är Thomas Snellman. Jag är jordbrukare sedan 35 år tillbaka, cirka 15 kilometer härifrån. Och under decennier har jag liksom försökt hitta lösningar för jordbrukare till nå ut en lokal marknad. Av en händelse så vistas jag ganska mycket i Frankrike sedan ett tiotal år tillbaka. Och där inträffade en grej som gjorde att det jag ska berätta om, REKO, ett, liksom ett nytt system att återskapa det gamla torget och handel med närproducerade produkter, kom till stånd. Och jag har till och med väldigt, väldigt exakt, det kan definiera i tid, när jag fick det här idén. Det var den 25 oktober 2012 klockan 17.32, enligt min videokamera åtminstone. Och det var så att jag fick bevista en matutdelning i en stad i mellersta Frankrike, Douai Fontaine. Aldrig hört talas om fenomenet tidigare, det kallas AMAP. Men en bekant till mig där så introducerade mig och vi åkte till platsen. Massa producenter dök upp med sina produkter och jag skrapade mig lite i huvudet. De öppnade billuckorna och så plockade vissa ut på något bord där sina produkter. Och så vid den här nämnda tidpunkten så började första konsumenterna dyka upp. Och det gick från bil till bil, plockade åt sig produkter, kryssade av, gick vidare till nästa, tog sina produkter och gick vidare. Och jag tänkte, alltså det här är ju grejen, det här måste jag bara göra någonting av. Alltså, lokala producenter mötte konsumenter på bästa möjliga sätt. Jag kom hem, tog kontakt med några bekanta och så började vi liksom skissa på hur vi skulle få någon motsvarande stånd i Finland. Och de facto, 19 januari 2013, på detta ställe hade vi första informationsmötet på det som vi kallar då till REKO. Ett system att sammanföra producenter och konsumenter. Och det är ganska många i det här sällskapet som var med också då. Och kanske jag inte visste i det här skedet att det skulle bli någon form av framgångssaga. Men jag hade ju en förhoppning och jag trodde på det här idén och jag fick andra att tro på det. Och för ungefär 2 år sedan så hade vi då den första utdelningen REKO 6 juni 2013 här i Jagostad. Och det går ut så på det viset att vi arbetar inom en sluten Facebookgrupp där producenter och konsumenter liksom kan ansöka om medlemskap. Producenterna lägger upp en annons på den produkt de säljer till vilket pris. Varefter konsumenterna gör anteckningar i det här kommentarsfältet över de produkter de vill köpa. Och första året så konceptet var ju obekant för de flesta. Så att vi hade ju liksom en inkörsfas där det liksom bara de mest intresserade som ville verkligen ha lokalproducerad mat som kom med. Så vi startade då här i Jakobstad och parallellt i Vasa en månad senare. Han visar nu här i bakgrunden så får ni se liksom hur de beställningarna går till. Jag fortsätter att prata. Så vid årsskiftet 2013-14 så fanns det 2 ringar i Finland och cirka 400 konsumenter engagerade. Ungefär lika många i Vasa och Jakobstad.
Sen fick jag få på en seminarium till Tuusula. Det var internationellt gäng som sysslar med olika direkthandelskoncept från Europa som var på någon form av brainstorming. Och jag berättade om det här vårt rekord där på ett slutseminarium på Teurastamo i Helsingfors. En tysk kom ihop med mig direkt efter mitt anförande och sa: du måste till Paris efter 4 veckor och berätta om det här. Och jag tänkte att nu är det ett år sedan drygt sedan jag startade modellen från Frankrike, och så fick jag inbjudan till ett stort internationellt seminarium med deltagare från 16 olika länder i Paris för att berätta om Reco. Och det här, det lämnar ju inte enbart där, utan jag har faktiskt varit i Belgien, Tyskland och Marseille, och jag har hållit i Stockholms universitet och det här. Som jag sa, vi hade 400 medlemmar och 2 ringar då i början av 2014. Sen dess har det vuxit med blygsamma 10 000%. Så i dagsläget har vi 55 ringar och 40 000 konsumenter i Finland. Det här har ju också uppmärksammats nationellt. Jag har fått motta pris. Även om jag har fått liksom var den person som har fått den största äran, fast vi har varit många som egentligen har jobbat mot samma mål. Och vi har Jonas Harald sitter här i publiken, han är högst delaktig att det här blev en framgång. Han har fixat broschyrer och han har varit som bollplank kring olika idéer. Och en tredje person så är Ann-Sofie Ljungqvist i Vasa. Man kan säga att det var vi tre som var kärngruppen och började jobba kring den här grejen. Slutet av förra året så fick jag motta det här regionala Fodea-priset, Fodea Awards, som delades ut av jord- och skogsbruksministeriets kanslichef Jana Husukallio i Vasa. Och det här gav förstås också lite publicitet. Sen så under det här våren så fick jag plötsligt meddelande om att jag borde infinna mig i Helsingfors i slutet av mars, för att någon hade tydligen nominerat mig för det här Suomen lähiruokateko. Och det fick jag då fick jag motta det med centrum här i slutet på mars. Potentialen i det här så är ju faktiskt ganska enorm. I Jakobstad har vi 2300 medlemmar, och jag försöker följa lite det här försäljningssiffrorna under det här året, och det pekar på att det landar någonstans mellan 200 och 300 000 euro på det här året. Ska man överföra det här på nationell bas så betyder det att det skulle vara 60-70 miljoner i Finland, om vi ska liksom jämnt fördelat över hela landet. Det kan man säga dess potential. Och det är ju mindre än 2 år sedan vi startade. Producenterna liksom har tagit det här väldigt väl till sig. Vi startade ju från noll, hade egentligen ingen att börja med, men via mitt nätverk då så fick vi vissa producenter att komma med. Och det, nu för tillfället så är det ganska lätt att dra upp producenter. Vi vet att liksom det här fungerar. Och det här systemet så är fullständigt gratis för alla som deltar. Ingen konsument och ingen producent betalar en endaste cent för att delta. Det är fullständigt gratis. Och de pengar som betalas för produkten så går till 100% till det här, producenten. Jag sa att det har uppmärksammats internationellt. Igår skickade jag bort en grupp från Sydeuropa som har varit här 2 dagar för att bekanta sig med det här. Det var 7 fransmän, 2 tyskar och 3 belgare kom hit för att bekanta sig med det här systemet. Det har ju också lite likartade system där, men det finns inget system i världen som liksom är så enkelt som det här. Så de facto så var Reco
en stor världsnyhet för någon månad sedan. Vi var som artikel på en global nätsida för det här Community Supported Agriculture. Ulkensi heter den här organisationen som verkar över hela världen. Under en månads tid så var Reko Finland dess huvudnyhet. Så när man öppnade det här sajten så dök informationen om Reko. Så vi har fått en väldigt stor genomslagskraft med det här. Och jag vet inte på hur många första sidor på tidningen vi har synts. Helt enkelt, fast jag är ganska delaktig i sån framgångssaga. Jag tror jag slutar här för vi har lite begränsat tid. Men vi kan ju återkomma i debatten sen om det finns någon som har frågor. Tack Thomas, det är ett jättefint exempel på det här med lokal omställning liksom. Och det kan fungera som bäst. Yes. Tar vi kort Lisen och Jeanette berättar. Och ska tillsammans med Lisen Sundqvist prata lite om hur vi ställde till med Jeppis Pride här förra veckan. Nej, förra sommaren. You wish. Det är många som har önskat en uppföljare, men det blev ingen sån här sommaren. Kort så ska vi väl beskriva att förra sommaren så ordnades den första kulturfestivalen med HBT-tema här i Jakobstad. Och det blev en stor nyhet både i Österbotten och i hela Svenskfinland och i landet överlag. Dels för att det här ansågs vara en konservativ miljö där det här ordnades. I summa summarum så hade vi ungefär 2000 personer som deltog i en parad, 2500 som tittade på och applåderade, och under seminariedagen hade vi också massor med folk med. Och vi kan väl säga att så som många andra saker här så hade det här börjat från noll. Vi hade alltså en vision som föddes här typ på After Eights bord. Det hade legat i luften, man kände att det här skulle kunna lyckas. Vi var tillräckligt många som både här som brann för de här sakerna eller hade varit på annat håll och sen kommit tillbaka och tyckte att det borde ju vara omöjligt att ha en Jeppis Pride i Jakobstad, och vi skulle vara ganska crazy. Så vi hade en vision om en parad som skulle komma ut där från en central port i stan, Strängbergsporten. Stan skulle flagga och statsdirektören skulle vara med och vi skulle ha fest här, och micken dog nästan. Nej, men i alla fall. Och vi förverkligade det här, och Lisen kanske kan berätta lite om vilka vi var och hur vi gjorde. Ja, tillkomsten var som Netti sa ganska spontan och egentligen lite så här halvt på skämt, för att jag är så kallad tillbakaflyttare och det här vi hade några år spånat kring den här idén att vi ska ha Jeppis Pride. Jag såg framför mig två personer, tre, fyra kanske så mycket. Gick med en fråga mitt på Storgatan och viftade och tyckte det var så här lite lustigt. Sen hade jag då den dåliga smaken att det här är Nettis närvaro, prata om de här sakerna, och plötsligt så öppnar människa mullen och säger att vi gör det. Jo, det var väl så att vi skrev ut på Facebook bara en galen vision så där spontant, och ordnade en grupp där vi sa att hej, skulle det inte vara crazy med en sån här? Och sen plötsligt hade vi flera tusen följare och de bara ja. Jo, och det här första chocken kom väl kanske med, eller för oss när vi började gör ett litet upprop att vem är intresserad, vem hänger med på den här idén. Och det här visade sig att det fanns ett ganska stort intresse att vara med och arrangera Jeppis Pride. Det som vi bestämde oss för ganska snabbt var att vi inte kommer att grunda en förening, utan vi ville hålla det här på en faktiskt hålla det på en gräsrotsnivå, och tanken var också från första början att det här vi gör Jeppis Pride en gång, det här gör vi lite som ett experiment, och vi gör det här och vi ser vad det blir. Och det betyder att vi hade en grupp på ett antal frivilliga, en ganska liten kärntrupp på kanske 10 personer, och sen fanns det en större grupp runt omkring som var kanske 20, 25, 30 pers, och sen då när dagen eller dagarna det kom så hade vi ganska många frivilliga arbetare som var med.
Själva programmet bestod av en sån här seminariedag när vi diskuterar olika frågor som berör HBT-livet i stort och ur olika synvinklar. Och dag två så hade vi mer då det så kallade lätta programmet, det vill säga vi hade en parad och vi hade en familjefest här inne på gården och sen en kvällsfest på Svenska gården. Och en gudstjänst på fredag kväll och en ungdomsträff. Ja, den här gudstjänsten så här blev formad med friluftsgudstjänst för vi vände oss till Jakobstads svenska församling och frågade om det finns intresse för dem att ordna en regnbågsgudstjänst i samband med Jeppis Pride så som den har gjorts på andra ställen i Finland till exempel. Det visade sig att det fanns det inte. Och det här det blev vi något besvikna med, speciellt eftersom det samma sommar då i fjol utkom en det här gudstjänsthandbok i Borgå stift dit Jakobstads församling hör, där man bland annat har då ett formulär för hur en sån här regnbågsgudstjänst ser ut och kan hålla. Så det här är liksom ingenting nytt på något sätt inom Sagda stift, men här i Jakobstad så det här blir man lite så där kluven inför detta. Man kan väl säga att i princip var det väl hugget och stucket skulle bli ett ja eller ett nej där, och just den här gången så föll det över till nej-sidan. Men det betyder ju inte att vi hade ju folk från den lokala kyrkan som var väldigt aktiva och närvarande och också agera som präster och så vidare under själva gudstjänsten. Och gudstjänsten fyllde kanske ganska mycket utrymme så där på kanske bekostnad av andra saker som ingick i vårt program. Men det är förstås för att det var ju en kontroversiell fråga detta med en gudstjänst i det här området. Men vi kan väl också säga om organiseringen på det sättet att vi börjar alltså från noll, vilket betyder att vi visste ju att vad än vi gör, hur smått det är, så är det ju ett plus. Alltså hur smått det är, skulle det ha varit de här tre pinnarna liksom, som ska dricka kaffe här, så skulle det ändå ha varit liksom en stor seger på något sätt. I den här Facebookgruppen då, så börjar vi fråga oss för helt enkelt, för att vad är det för de som är intresserade av det här, vad kan de bidra med? Vi gjorde alltså så att vi hade inte en färdig mall, vi hade målat upp en vision om en parad och en seminarium och så vidare. Men sen började vi kolla att vilka är det som har ett intresse av att bidra på något sätt med sitt kunnande eller med sitt tema kan man säga. Och på det sättet var det ju lätt för oss att vi behövde inte skapa allt, utan vi blev på något sätt en koordineringsgrupp som det liksom kretsar små satelliter kring kan man säga. Till exempel queeroperan Magnus Maria som då var på väg att bli till på Åland. Så de meddelade plötsligt att det var Maria, Anna-Maria Helsing som ville inte missa Friday, så hon sa att hon tar den hit. Så det var ju fantastiskt, för det var ju en enormt stor och fin satsning och det gav ju liksom, bland annat den saken gav ju ett enormt lyft och en pondus på något sätt, att det blev liksom mer än någonting som någon kunde säga att det här bara smått och hemlagat. Det blev stort för att det var många kunniga, ambitiösa människor som tog sitt kunnande och sin status till Jakobstad i samband med Priden och sa att det här vill vi att är en del av Jeppis Pride. Vilket betyder att vi hade ju konstnärer som hade helt egna koncept eller koncept som de utformade för Jeppis Pride, till exempel Heidi Lunabas och hennes kompanjoners Tvättlina som var ett konstverk där människor fick delta genom att hänga upp tvätt i regnbågens färger på sina gårdar. Så det blev helt enkelt tänkat för oss att vi behövde skapa allt, utan folk som intresserade kom in och sa att vi har en opera, knyt oss till er, vi har en utställning, knyt oss till er. Och det var ett fantastiskt sätt att skapa en stor bukett av olika slags blommor. Vi hade alltså en plattform som gav utrymme för människor som hade anknytning till staden eller inte att komma hit och göra saker som de brann för och var intresserade av i anslutning till Jeppis Pride. Och det här gjorde vi med en ganska minimal budget också i och med att vi baserade allt på frivilligt arbete, så i princip fick ingen betalt för sina insatser oberoende om man stod på scenen och det här dansade eller sjöng eller var parkeringsvakt eller trafikdirigent under själva paraden. Men på tal om organisering, vi var ju alltså ingen förening, men vi ingick i Regnbågsankars förening för att vi ville ändå söka pengar från fonden för att kunna betala kilometerersättning och sånt för de som bidrog. Men ja, på det sättet som Lisen sa, det här skapade ju som ett tal på kraft. Och jag upplevde nog att det blev väldigt tydligt att det här är kanske en grej som man gör en gång på det här sättet. För det var så stort, det var så maffigt, det var så monumentalt på
något sätt. Det var en ljudbarriär som sprängdes, vilket betyder att många var villiga att sätta liksom sin energi på det, men jag tror inte att man skulle kunna upprepa det på samma sätt om det ens behövde upprepas, för att talgokraften tror inte skulle orka för en sån här. Jag tror inte heller att det, jag tror inte att det behöver upprepas. Jag tror att vi behöver andra typer av aktiviteter och andra typer av engagemang. Säkerligen finns behov av att göra på samma tema, men i så fall på andra sätt. En viktig sak som vi bestämde oss för när vi började med det här, att vi är öppna för alla som har intresse av jämställdhetsfrågor och att arbeta på en gräsrotsnivå och arbeta på en lokal nivå. Att vi utestänger ingen. Och det här blev också på något sätt vårt ledord, att vi säger ja till mångfald, vi säger ja till öppenhet. Och vi profilerar inte oss som en grupp nej-sägare som på något sätt vill utesluta andra människor av någon anledning. Det som ju hände var ju förstås att vi fick en hel del uppmärksamhet i massmedia, och där kom också ett antal negativt inställda insändare, kan vi ju långt säga, i lokalpressen och i kommentarsfälten på webben. Och det här ledde till en debatt som det här levde då under, ska säga, tiden före Pride, och den blossade upp med jämna mellan direkt. Det kom någonting ut i det här i offentligheten som handlade om våra arrangemang, så kom det olika typer av reaktioner. Det som det här ledde till, och det här har också ihop med det här som jag sa om att vi skapar på något sätt en plattform för folk som vill delta på olika sätt. Det ledde också till, tror jag, att många ville engagera sig genom att ta avstånd ifrån det här negativa sättet att se på HBT-frågor, HBT-människor och överhuvudtaget möjligheten att för vissa människor tala egen sak. För mig så handlar det här som hände kring Jeppis Pride och diskussionen kring det, så handlar mycket om tolkningsföreträde, och det handlar om vem som har rätt att tala för sig själv, att använda sin egen röst för att tala om sina egna villkor, och för vem det är så att säga legitimt att göra det. Och det här, och min åsikt är ju att man måste själv ställa sig upp och tala och kommunicera kring de frågor som är viktiga för en. Det här engagemanget finns, och en följd av detta är att man ska ha möjlighet också att uttrycka vad man tycker och tänker. Och en bärande punkt skulle jag också säga var det att vi ville alltid vara många ansikten. Det var liksom en jotto, för att när Vasa Pride ordnades i Vasa 2003 så var det väldigt få som på grund av den tidens anda och så vidare, både inom och utanför liksom HBT-samfundet, så var det väldigt få som ställde upp med eget ansikte och eget namn. Det var kanske 2 eller 3 stycken max. Och en jotto för oss var det att vi skulle vara många, det här skulle inte vara personifierat, det är saken som står främst. Det är ett kollektiv på något sätt. Och det blev ju väldigt lätt också att göra det och uttala sig med någon slags kollektiv bondus när vi väldigt snabbt fick så stort understöd från en bred massa som antingen fanns här eller som inte fanns. Som fanns på Facebook till exempel. Alltså där fanns ju kraft i det här sociala media, för att det kunde visa på en massa som man kunde hänvisa till. Och det var ju väldigt lätt för människor att trycka på en gilla-knapp liksom på att ja till Jeppis Pride-grupp på Facebook. Det var väldigt enkelt. Och överlag så kan jag väl säga att Jeppis Pride kom till rätt tidpunkt, kan man ju säga. I samhället överlag så fanns det en möjlighet att ordna det här. Det fanns en positiv kraft, det fanns en vilja till att det här skulle ske. Det fanns också ett lagomstort motstånd för att det skulle vara en poäng med att det här behöver hända. Sådär. Och det motståndet kan man ju tycka vad man vill om. Men vi som sagt, vi gav oss till exempel aldrig in i någon pajkastning i massmedia. Och faktum är förstås att hotet mot Jeppis Pride, så det var ju också konkret på något sätt, även om vi var väldigt happy-go-lucky liksom utåt. Det fanns konkreta hotbilder mot paraden till exempel, och vi hade varit i diskussion med polisen kring de sakerna. Så det var ju allvar. Men å andra sidan så var det väldigt lätt för folk att sluta upp bakom Jeppis Pride. Och det var ju en styrka, kan jag säga. Att det var en lätt organisation, det var happy-go-lucky stämning kring det. Och det var väldigt lätt. Det var lätt för folk att stiga med och gå med i paraden. Alltså tröskeln var extremt låg. Vi trodde att det skulle bli några hundra. Vi sa till polisen hur många som ska komma. Vi gissade 200-400. Och sen var det över 2000.
Så det blev väldigt lätt. Och det var ju liksom, allt var ju hemåt för oss. Och det tror jag ju en möjlighet, precis som med rekordlinjen, att man gör det så enkelt som möjligt att gå med. Och att det blir den här positiva kraften. Det var väl en fördel. Ja, och det här avslutningsvis vill jag säga just att det här möjligheten att tillsammans skapa med väldigt små medel ett sånt här evenemang som många kan ta del av och som sen förhoppningsvis också har, ska man säga, att effekten sträcker sig långt utöver själva den här händelsen. Det var en väldigt viktig point för oss som ordnade det här, och jag kan också säga, när man ibland upplever att vi har något av ett demokratiunderskott i vårt samhälle och många människor upplever att det är svårt att påverka saker, det är svårt att göra sig hörd och det är svårt att föra fram sådana frågor som man tycker är viktiga, så tycker jag att en sak med Jeppes prat som vi lyckades bevisa är att det här är möjligt, att det går att göra. Och det här, jag hoppas att det smittar av sig också när det gäller andra frågor och andra typer av engagemang som människor har, att sök dina de människor som funderar i samma banor och sätter ner och diskutera. Och det här, man kan skapa någonting tillsammans, och jag menar, i likhet med det här så vet man nog knappast alltid var man landar, men det viktigaste är den här rörelsen, det viktigaste är engagemang och det viktigaste är att man gör den här ansträngningen och tar den här chansen att föra fram de frågor man själv upplever är viktiga. Yes, och jag presenterar avslutningsvis, det vi ser här i bakgrunden är alltså den Yle-sida, men det är dokumentären som Elisabeth Monet gjorde om The Making of Jeppes Pride, och den finns fortfarande på Arena. Och min hälsning till er och oss och alla här, så är ju det lustiga att det är möjligt att massmobilisera kring en positiv sak. Och det visar ju terrassohörnet infernot när folk sluter upp en nostalgisk sådär. Att folk vill samlas, och folk vill samlas kring Jeppes Pride. Så det är fantastiskt. Man skapar någonting som folk vill samlas kring och sen kommer de nog en massa. Liksom. Ja, och följande steg blir då att ta upp en diskussion, tror jag, kring ett kärnkraftverk som man håller på att bygga med staden Jakobstad som en signal. Men det är en annan fråga. Vi tar med samma. Två korta till, Robert Black först och sen Leif Strängel, och så efter det tar vi en kaffepaus B-sträckare innan det där paneldiskussionen. Jo, god dag. Robert Black heter jag. Det pratade om lite kommentarer eller lite insändare här i tidigare anförande, och jag noterar här i kommentarsfältet på lokaltidningens artikel från pressinfon som Simon hade här för en månad sedan, så inledde en signatur Lars Mobo med följande mening: naiva idealister i klubben för en samling naiva idealister i klubben för inbördes beundran. Så nu vet jag hur ni ser ut. Naiva idealister. Och det är lite förklenande ordalag i och för sig, men jag funderar på vad motsatsen skulle vara, om det skulle vara bättre. Det blir ju någonting i stil med så här luttrad, icke-idealistisk narcissist kanske. Jag vet inte. Jag känner mig mera trygg med er här i alla fall. Som liten hade jag två alternativ. Det ena var att bli egna alternativ alltså. Det ena var att bli sjöman, helst på en lastbåt. Sån här släkt fel. Och det andra var att bli biolog inom det jättestora området biologi, vilket som helst. Jag kommer fortfarande ihåg när jag satt på en bänk i högstadiet på nian och valde att åka till en folkhögskola och studera konst. Ett spontant infall så här ut, bara out of the blue på grund av en kompis som skulle dit. Han blev sen läkare, han kom aldrig med till skolan, så på den vägen blev det. Så nu får jag pyssla med biologi i alla fall, som en slags hobbygrej vid sidan om. Och jag är väl kanske glad för det, för det betyder att jag behöver inte ägna mig åt tråkiga rapporter och sånt i någonting som jag egentligen tycker är jättekul. Ja, inom konsten också förstås, där blir det kanske ibland någon tråkig rapport, men ändå. Så mitt biologiintresse sitter i, och vi har hört här. Vi befinner oss faktiskt i
det sjätte stora världshistoriska utdöendet, tyvärr. Alltså biologiska utdöendet. Vi har fem stycken klassiska som har med stora procentuella siffror svept bort merparten av de arter och organismer som har funnits på jordklotet. Och vi är faktiskt inne i det sjätte stora nu. Med den skillnaden att just nu så har vi inte träffats av någon gigantisk meteorit. Vi har inte ett vulkanutbrott i storlek med den indiska kontinenten. Ingenting sånt, utan det är någonting annat som gör att arter försvinner snabbt på löpande band. Så sent som i förrgår morse hörde jag på radio att man nu har startat en undersökning i Sverige till exempel kring varför 5 miljoner färre fåglar finns i Norrbotten. Och det är en avsevärd mängd. Vår oerhört vanliga lövsångare till exempel minskar radikalt. Och farhågorna är förstås att det är en kombination av klimatet. Vi behöver inte bara prata om klimat här tidigare som Lars pratade om. Vi behöver inte ens se på termometrar. Vi behöver inte ens prata om våldsamma väder. Utan vi kan till exempel se på fåglarnas utbredningskartor. Jämför det med 10 år tillbaka i tiden så ser vi att de absolut flesta fågelarterna har avancerat norrut. Och de fåglar som har funnits längre upp norrut, Lappland, deras sydgräns klättrar också norrut. Så att alla, och vi ser också bland insekter och så vidare att det finns en spridning norrut. Vi behöver inte kika på termometrarna. Det är djuren som finns runt omkring oss noterar det där och anpassar sig därefter. Eller så inte. För att vissa organismer anpassar sig snabbare än andra. Och det kan hända till exempel att lövsångarna försvinner därför att de insekter som de lever på får en annan årstidsrytm. Så att till exempel häckningen kan gå fel eller någonting sånt. Bara på grund av sådana saker. Vi känner också till andra saker som gör att arter försvinner. Noshörningarna i Afrika skjuts bort i allt ett accelererande tempo. Ju färre de blir, desto dyrare blir noshörningshornen, desto intensivare blir tjuvjakten på dem och de skjuts bort i högre grad. Men nu kan vi inte stå här och rädda noshörningar kanske just här och nu, hur naiva idealister vi än månde var. Men vi kan göra någonting, vi har ett lokalt ansvar och det är lite det som jag inte aktivt håller på med egentligen i så stor utsträckning. Men för en tid sedan så drog jag igång en liten inventering av den egna trädgården. Jag är nämligen inte intresserad av att sticka iväg till Afrika för att se nog. Eller jag egentligen, jo det skulle vara jätteskoj att få se på en noshörning eller en elefant och få på safari och sånt. Men sen kommer det till det där med, när jag är det där med flygresan och allt det där. Och jag vet ju, har jag då mitt sekundära behov eller inte ens sekundära behov att se en, vara på en safari. Det är liksom, ja, tja. Så, vad kan jag göra istället? Jo, jag kan försöka konstatera att en bladlus där ut är minst lika intressant som en elefant, eller hur? Ja! Så då går jag ut och ser på en bladlus istället. Och, om man gör en safari i sin trädgård så kommer man snart att upptäcka att absolut, det är ju så. Den här bladlusen är lika intressant. Verkligen. Därför att om man kikar på en bladlus tillräckligt länge så kan det till exempel hända att det kommer en parasitstekel vandrande förbi och börjar liksom undersöka den här bladlusen. Och plötsligt så sticker den in ett ägg i den här bladlusen. Och så går man in och man blir ju så oerhört fascinerad av detta spektakel som pågår där ute.
5 meter från trappan, så att man läser på och nörda ner sig i olika diverse vetenskapliga texter. Konstaterar då att bladlusen har alltså utvecklat en symbios tillsammans med bakterier. Och vissa bladlus har denna bakterie smittade av en bakterie helt enkelt. Och bakterien gör så att bladlusen blir mer resistent mot parasitstekelns ägg och larv. Bakterien kan alltså döda ägget, larven. Och på det sättet klara sig. Men det pågår kemisk krigsföring där ut. För att stekeln känner av, har lärt sig känna av vilka bladlöss som har bakterien eller inte. För det bladlössen sägs nämligen lukta lite annorlunda. Och stekeln är konstruerad så att den har tillräckligt många ägg. Den kan slösa några. Så den sticker in 2 ägg. Och så lite extra av en vätska som är liksom bra för sina ägg. Så att den klarar ändå av det. Och på det sättet så utvecklas det hela tiden. Den här lilla evolutionen som pågår där. Och sen vänder man på ett annat blad. Och så ser man ett annat småkryp. Och så fortsätter det den här riktningen. Så att man kan liksom inte sluta. Jag håller på med den här inventeringen nu och försöker dokumentera också. Jag är på 4:e året. Just nu har jag... Det går inte så snabbt för att... åker man på en... Det kan ju vara en 5-minuters safari så där på eftermiddagskaffet också. Eller någonting liknande. Det får vara lite när som helst. Och på somrarna så accelererar det snabbare. Och på vintrarna är det mer dött i och för sig. Men... 310 arter har jag nu dokumenterade, liksom artbestämda ungefär på en lista. Och jag förväntar mig att det ska komma upp någonstans i 1000 arter i trädgården. Samtidigt, vi vet att det är ett massutdöende på gång med klimat och också när det gäller småkrypen så är det ju faktiskt väldigt mycket olika gifter, alltså inte bara industrigifter och sånt, utan alla möjliga typer av de lever ett trängt liv med andra ord, alla våra organismer runt omkring oss. Och så att man kan ju, jag har då försökt, eller vi försöker där hemma då, att liksom hålla en trädgård som ökar den här möjligheten till biodiversitet, att man rensar inte bort döda träbitar och allt möjligt sånt, utan de får ligga kvar för det ger också möjlighet att upptäcka tillkryp. Intressant är det också just det vi pratade om odling in i städer här för en liten stund sedan. Det har också under det här året faktiskt kommit fram ganska många rapporter att det ställvis runt omkring är större biodiversitet i städerna än i landskapet runt omkring. Alltså vi pratar ofta om att städer, eller vi tänker oss i termer av att stan är liksom stan och landet är naturen där det borde finnas djur. Men djur har under många år flyttat in i städer i allt högre grad. Och speciellt också bland småkrypen faktiskt. För att landskapet där bortanfrån, utanför stan, är så oerhört. Det är en monokultur i allt högre grad. Antalet olika växter försvinner, olika typer av miljöer försvinner. Och man hör ju också prata om bidöd och alla möjliga sådana saker. Så stan, och jag bor då mitt i metropolen Nykarleby. Där det då är hård betongvärld förstås. Jag vet inte, kanske alla känner till det. Eller så inte, de som inte känner till så får föreställa sig. Så det är liksom det som jag har pysslat med och det jag vet inte om det tillför någonting till ett sånt här seminarium, men jag tror att vi kan lite tänka på i alla fall så där att fascineras av det som är runt omkring oss och det som är nära oss och lite stödja den biten i alla fall. Ha inte ihjäl det där som man tror är ett
skadedjur, för att de sitter ihop i ett ganska komplext nätsystem, de här olika organismerna. Så det kan hända att till och med det som vi traditionellt kallar skadedjur är till nytta för oss också i ett ekonomiskt perspektiv. Så det är om det. Icke desto mindre så har jag faktiskt för tillfälle ihjäl hästmyror, men det är en annan historia. Tack. Ja, oj, vad jag är stolt över Robert Back, min före detta studerande och min nuvarande chef. Det är konstigt det här med det, hur det kan gå rundgång här med allting. Och det som han berättade om här, så skulle han lika bra kunna fortsätta med samma entusiasm angående mitt tema, som jag faktiskt lite rörd över att jag har fått äran att presentera. Det är helt enkelt velomobiler. Ja, en finlandssvensk på en viss procent av befolkningen i Finland, och jag är en velonaut. Min minoritet som velonaut så har faktiskt mikroskopiska dimensioner i Finland. I Österbotten är vi 6 styckna. Av någon underlig anledning så finns 4 här i det här rummet. Och det är ju någonting som berättar om någonting ändå. Vi har säkert allihopa olika, säkert på alla sätt, olika utgångslägen med varför vi ställer oss i vägen på vägen. Varför vi upprör och gläder folk så väldigt mycket när vi kommer med våra tingestar. Mitt utgångsläge var faktiskt inte alls som Jan Backman, inte alls som Robert Back, och inte heller som Marina säkert. Mitt utgångsläge är faktiskt min egen hälsa. Jag lider av astma och jag lider av eksem. Och jag behöver röra på mig väldigt mycket för att alla mina vätskor ska röra på sig, sa läkaren också, att kanske du skulle sluta och röka, kanske du skulle börja göra någonting. Min svåger utmanade mig att ska vi åka på Vätternrundan, och det var 98. Och ja, varför inte? Jag anmälde mig, min svåger hittade på någonting helt annat, han har aldrig åkt Vätternrundan ännu idag. Men jag satt igång med, och i år så åker jag min 12:e runda. Och det handlade alltså om cykling. Och det var då någon form av sporre varför jag överhuvudtaget ska motionera. Motionen slog över och blev till en manlig nörd. Jag började köpa alla möjliga saker. Sån här, navigatorer, pulsmätare, allt möjligt började jag köpa. Jag köpte hjälm och jag köpte byxor som var stoppade i baken. Och jag slutade att motionera och jag började träna. Jag började köra hårt och jag började titta på tider och jag blev och så blev jag stressad och så blev jag väldigt, väldigt upp i varv. Och jag måste träna väldigt mycket. Jag pedalcyklar i cirka 8000 kilometer i året, typ, ännu idag. Men jag har slutat helt och hållet att träna i och med för 1,5 år sedan så kom, eller för 2-3 år sedan så kom Jan Backman förbi med någonting. Oj, någonting som jag gick igång på så att säga. Jag började surfa. Nej. Det var Robert Back som visade att velomobiler finns. För att vi flyttar vårt arbete från Nykarleby närproducerat och på distans. Min pendlingsavstånd blev längre. Jag började läsa på det om velomobiler. Man sa att 20 kilometer är det ideala pendlingsavståndet för velomobiler. Ja, men det är 20 kilometer. Exakt door to door så har jag 20 kilometer här emellan. Men wow, det där fina grejerna skulle passa väldigt bra att pendla. För att
ligga på vägarna är någonting för mig. Och jag, faktiskt om jag erkänner, ja jag har bil. Jag har, jo, förlåt, jag tycker om faktiskt bilar också, att köra med den. Men på något sätt så har mina, hela min världsbild på grund av det här velomobilen har ändrats från ett tänkesätt till ett annat. Och det, jag ska säkert inte vara här så det direkt på detta seminarium, helt självklart, om inte jag skulle just ha hittat det här levnadssättet. Vilket betyder att i nästa steg så har jag blivit vän med väldigt mycket folk. Ja, nej, det är inte så många, det är väl 20 kanske. Men som är där ute i Holland, i Danmark, i södra Sverige, som är intresserade av det här, och de har en helt annan utgångsläge än vad jag har. Och nästan allihopa har en ekologisk, livsfilosofisk utgångsläge, inte alls cyklisten, som jag startar från, att jag vill inte cykla i motvind, jag vill inte bli utsatt för regn, jag vill inte frysa, utan jag vill sitta i den här velomobilen. De andra har väldigt mycket djup ekologisk intresse, och där man läser och där man filosoferar och där man pratar om de här sakerna, så då först slog mig att jag håller på med konst egentligen. För att min uppgift har hela tiden, livsuppgift som vuxen människa, har varit att jobba med konst och att ställa mig på tvären. Jag ska inte prata så mycket mer om det, att ställa sig på tvären, men rent fysiskt så ställer man sig faktiskt på tvären när man kör på landsvägar med en velomobil. Det var i april här detta år som jag kom på en lördag från en liten shoppingtur hit i Jakobstad, och jag passerade något som heter Sandåsen, där vägen lite smalnar av. Det kom bilar emot, jättemånga, och det kom bilar bakifrån. Men så plötsligt så var det en som hade en jättebred, fin, tysk, ny bil, en kärna så här. Och han kände att, hen kände att hen borde kanske akta och stanna upp för den här konstiga saker, lilla saker som var där. Och hen väntade. Och sen när bilarna kom emot så tog han en jättelång sväng om. Och så bromsade hen in rakt framför mig. Och helt provokativt tänkte helt enkelt preja mig i diket. Hen blev så fruktansvärt arg på mig. Den triggade igång sådana primala känslor hos människan så att jag blev helt perplex. Jag bara vinkade. Jag blev inte arg, utan jag blev fruktansvärt rädd. Han tänkte ta livet av mig helt enkelt. Han var så arg för att jag inte jobbade i samma flöde som han var i. Det var det vanliga. Och på något sätt så förstår inte riktigt vad man ska göra med 10 minuter när man kör med bil faktiskt mellan Nykarleby och Jakobstad. Den lilla 10 minuten som uppstår däremellan. Vart har vi bråttom egentligen? Så där överlag. Och det är många saker som har gått igång på det här sättet med velomobilen. Men bilarna blir större, allting blir större, farten blir högre, och jag bara trampar och på. Och ju mera jag trampar, och så desto mera börjar jag vara glad. Jag flinar och bajar åt människor. Det gör inte man när man cyklar vanligt. Man triggas igång när man är i grupp och cyklar, men det är en annan sak. Man blir stressad. Men med velomobil så blir man avstressad, åtminstone jag. Tack! Tack för det. Jag tyckte det var trevligt.